Hej, jag heter Johan Falk. Jag tänkte berätta lite grann om en webbplats som heter kursplanering.se som är ett verktyg, ett projekt jag jobbar med. Och jag tänkte berätta lite grann vad det är bra för och vad man kan ha det till. Sådär. Och kursplanering.se är egentligen två olika saker. Det ena är en bank för att dela undervisningsresurser med varandra. Mellan lärare tänker jag, men jag kan tänka mig att elever också tycker att det här är användbart. Och det andra är att det är ett verktyg för att hantera kursplanering. Jag hoppas att jag i den här videon kan förklara och visa lite grann om båda de här grejerna. Och ska vi se. På kursplanering.se, om man går till startsidan, direkt när man kommer hit, så finns en lång lista med olika typer av resurser och faktiskt lite andra saker också rent tekniskt. Så man kan använda sin undervisning. Och det är så många så att det är lite svårt att få ett grepp om dem. Jag som är mattelärare tänker att jag vill nog kolla in här och begränsa efter ämne och nationella kurser. Jag kan se att namnen här är lite på engelska. Det är ett projekt under utveckling och håller på att översätta gränssnitt och sånt här till svenska för att få det bättre. Ja, matte är intresserad av kanske matte 2B, för det är en kurs jag har tre olika grupper i, så jag tycker att det är extra intressant. Och här kan jag söka. Eller här får du upp massa olika grejer. Det är fortfarande flera sidor med träffar. Och jag kanske är intresserad av andra gradsekvationer. Andra gradsekvationer. Kan jag söka på det. Så får jag upp lite mer begränsat med träffar. Jag kan använda nyckelord och sådär också för att begränsa det jag söker efter. Här har vi till exempel härledning av PQ-formen. Så jag öppnar det i ett nytt fönster, en ny flik. Får se. Där. Kan vi kolla in det. Så det här är tydligen en länk till en video på YouTube. Liksom. Det är någon som tycker att det här är tydligen Daniel Barker som har spelat in den här. Han är källan till den här resursen. Det är jag, Johan Falk, som har lagt upp den här på kursplanering.se. Och vi kan hitta olika saker här. Jag tänkte visa en speciell grej, så ska vi gå vidare och kolla på kursplanering sen. Man kan göra sånt. Jag ska kolla in kursplaner för matte 2B. Jag har nämligen gjort här en beskrivning av, var har vi matris nu då? Kunskapsmatris för matte 2B. Den tänkte jag att vi skulle kolla på. Jag öppnar en ny flik också. Här är en resurs som finns. Det här är en länk till ett kalkylblad på Google Docs. Sådär, med en liten kort beskrivning till det här. Och så står det här att den här resursen används i följande avsnitt. Det här är nämligen en resurs som används i kursplanering som jag har. Står det här används i ett avsnitt som heter matte 2B, översikt av kursinnehåll och betygskriterier. Kan jag klicka på den så kan vi se det här avsnittet som en del av kursen jag håller. Del av den kursplanering jag har. Finns det lite beskrivning till det här som jag har lagt in. Och så finns det en hel lista med resurser som jag tycker hör till det här avsnittet. Så här finns det då en beskrivning av kursinnehåll, lite instrueringsfrågor för att man kan liksom kolla vad kursen innehåller och testa sig själv. Kursplanerna på Skolverkets hemsida och grejer. Sådär. Och det här avsnittet i sin tur ingår i dels kurstillfällen. Alltså faktiska undervisningsgrupper jag har. Men sen också ett standardupplägg jag har för matte 2B. Den tänkte jag att vi skulle ta och kolla in lite närmare. För att få ett grepp om hur kursplanering fungerar på kursplanering.se. Här är mitt upplägg för matte 2B, det som jag brukar använda. Här står någon sorts beskrivning, jag använder en viss bok. Och så använder jag Khan Academy rätt mycket. Och så delas rätt många avsnitt med matte 2C. Okay. Och här har jag massor med avsnitt som ingår i mitt standardupplägg för matte 2B. På det här viset, jag har tydligen 63 olika avsnitt som är totalt 84 enheter långt. 84 enheter, det är alltså antalet lektioner vanligtvis kan man tänka. Jag har angett att varje avsnitt här är, liksom, har en viss storlek på det, jag tänker att antalet lektioner. Så, jag tänkte visa lite grann hur det ser ut bakom kulisserna när man faktiskt använder det här. För att ge en känsla av vad det kan vara användbart för, om du kanske tycker att det är någonting för dig. Ska jag ta och logga in, jag behåller faktiskt den här fliken och går tillbaka hit. Loggar in här istället. Vi se, användaren Johan Falk. Lösenord har jag i mitt lösenordsprogram som bara jag kan komma åt. Här, hemligt, hemligt. Långt lösenord, logga in. Så. Nu är jag inloggad och får lite kul länkar här uppe. På det här viset. Jag har här mitt standardupplägg för matte 2B. Vi kan låtsas att jag
Själva de här sidan faktiskt. Vi kan låtsas att jag ska hålla en ny grupp, en ny kurs med matte 2B. Har den här och sen så säger jag ett nytt kurstillfälle. Klicka till klick. Och den här får heta kurstillfälle test. För det är inte ett riktigt kurstillfälle, jag bara fejkar just nu. Kan göra en beskrivning, liksom säga någonting fint som sammanfattar det här. Om jag bläddrar ner en bit så kan jag lägga till metadata. All metadata är frivillig. Man bara anger den för att liksom berätta. Eller gör det lättare att hitta och söka de här kurserna. Eller de här grejerna man lägger till. Matte 2B kanske jag vill säga här, om det är matte 2B jag ska hålla en kurs i. Så här. Bara. Dum-tudum. Där. Så jag har skapat ett nytt kurstillfälle. Och jag hamnar på en administrationssida för det här kurstillfället. Och här finns det inte just nu mer än en massa knappar som inte verkar speciellt vettiga. Det första man vill göra är förmodligen att lägga till lektioner. Det tänkte jag göra nu. Lägga till lektioner här nere. Kan man skriva in datum. Jag har redan förberett lite grann här. Nu kommer det gå undan lite grann för att jag vill inte gå in på alla detaljer på en gång. Men här är lite datum och lite lektionslängder. Så här. De lägger jag till. Börjar nästa vecka tänker jag. Här är typiska lektioner under en vecka. Liksom måndag, tisdag, torsdag. Det är mina lektioner. Och sen tänker jag att det här vill jag köra, repetera några veckor framöver för liksom, det är de vanliga lektionerna. Tänker jag ta de här och repetera dem, repeat until, klick. Och sen så säger jag repetera de här 4 veckor. Förmodligen så skulle jag vilja repetera fram till slutet av maj om det här var en riktig kurs eller så. Men jag bara visar hur det fungerar just nu. Så, där. Då har jag fått lektioner som går på de vanliga tiderna. De veckor som jag vill. Och kanske är det så att den här dagen så var det studiedag eller någonting. Så att den lektionen ska inte vara med. Ta jag bort den. På det här viset. Och jag kan flytta runt de här ändra tider och sånt där. Om det skulle behövas att man justerar manuellt. Vitsen sen. När jag har de här lektionerna på plats. Och kanske har jag fått en lång lista med lektioner från min kollega som redan gjort i ordning det innan. Jag behöver inte göra allt det där själv kanske. Då kan jag hälla in mitt kursupplägg här. Jag säger ta alla mina lektioner jag har. Och sen här nere någonstans under avancerade grejer. Så säger jag fyll det här med ett kursupplägg. Här finns det lite olika kursupplägg, just nu bara 2 stycken. Jag tar mitt kursupplägg för matte 2B. Och häller in det. Rassel, rassel, rassel säger den. Så säger den 14 lektioner uppdaterade. Det saknades 70 lektioner för att få plats med hela kursupplägget. Ja, det är ju vettigt. Det var ju 84 långt. Det här har ju bara 14 lektioner. Så allting fick inte riktigt plats. Men det som fick plats ligger här nu. Och vi kan se varje grej här är kopplat till ett avsnitt. Om jag klickar på den här. Öppnar en ny flik. Så hamnar jag på översikt av kursinnehåll och betygskriterier. Det är kopplat till det här avsnittet som redan fanns. Okej, rätt så smidigt än så länge. Det man får på köpet här är till exempel en kalender. Här är en kalender som visar de här dagarna och de här lektionstillfällena. Går till februari syns det kanske bättre. Här är det sådana saker. Vi kan till och med se det här i en veckovy. Och sådär. Det finns en veckolista som hänger med också. Jag klickar på den här. Så får jag sammanfattat vecka för vecka vad som ingår i lektionerna, de här avsnitten. Så vecka 6 så har vi måndag introduktion till Khan Academy. Måndag andra passet, för jag har delat upp det här i 2 halvor, det är ett dubbelpass. Så har vi översikt av kursinnehåll och betygskriterier. Då finns de här grejerna med så att jag kan få det här i en utskrift direkt och ge till eleverna. Så här är vi planeringen för 2 veckor framöver. Eller så. Jag kan ta det här, ta med, jag vet inte, 3-4 veckor om jag skulle vilja det också. Jag vill skriva ut många, många veckor på en gång. Du förstår vitsen förmodligen. Jag ska visa ett par saker till sen är vi klara. Jag går tillbaka till min administrationssida. Det händer då och då att man blir tvungen att justera sin planering. Här är min planering och kanske känner jag när vi har hållit den här lektionen med funktioner här och repeterar grejer, att vi måste lägga ett lektionspass till på det. För att annars kommer inte riktigt komma in rätt till det här med att använda grafritande räknare och sånt med funktioner. Då kan jag ta alla mina lektioner härifrån. Nu ska vi se alla lektioner som ligger efter det här. Och så knuffa ner dem ett steg i min planering.
då kommer den här ta bort den sista lektionen, radera den helt och hållet och flytta ner allting annat ett steg. Så har vi fått en ny tom lektion efter den här lektionen där jag kan lägga in någonting nytt om jag vill det. Ganska fiffigt, och det är ganska bra att ha sådana här reservlektioner då och då, men det vet du säkert redan om du är lärare. Så, det är typ det. Jag ska visa en sak till. Och det är, om vi tar till exempel den här matte 2b, översikt av kursinnehåll och betygskriterier. Jag öppnar den. Här är mitt avsnitt då som berättar om det här som jag använder i många olika kurser. Jag skulle kunna gå in och redigera innehållet här. Men jag skulle också kunna ta och titta på de här den här listan med resurser som jag har. Så jag kan koppla till. Nu ska vi se. Då kan jag redigera listan. Så får jag en lista över alla resurser. Här kan jag lägga till fler resurser. Jag kan till exempel söka bland alla de resurser som finns. Och säga att jag vill söka på nationell kurs. Matte 2b. Och grejer. Så liksom får jag upp olika saker jag kan välja mellan. Och jag kan skapa nya resurser. Om jag har gjort en pdf med någonting som jag vill ladda upp, så kan jag säga skapa en ny resurs som blir tillgänglig på webbplatsen. Tillfällig grej. Och så kan jag ladda upp olika typer av resurser eller skapa olika typer av resurser. Jag kanske har en bokhänvisning så här. Sida 3 i kursboken är faktiskt jättebra, så ta och läs den. Den sammanfattar bra vad den här kursen handlar om. Eller så kanske jag har gjort en video eller hittat en video som någon har gjort på nätet. Kan jag länka till den. Kanske ladda upp en fil. Sådana saker. Nu kommer jag inte göra det, men man skulle kunna. Och när jag gör det, det här är det fina i kråksången liksom, då kommer den resursen hamna i den stora listan med alla resurser som finns på webbplatsen. Och folk som letar efter, säg, sammanfattningar av matematik 2b kommer kunna hitta den. Eller om det handlar om optik i en fysikkurs, eller om det handlar om vad man nu har för någonting. Man kanske vill tipsa om en bra film som var jätteschysst att kolla på. Det är liksom inte något skolmaterial direkt, men det var en film som var jättebra för att diskutera våldsbrott eller någonting sånt som man håller på med i samhällskunskapen, vad vet jag. Det är kursplanering.se. Jag hoppas att du tycker att det här är lite intressant. Jag tycker att det är kul. Jag hoppas på att, eller jag tänker fortsätta jobba med det här. Om du är intresserad av att vara med och betatesta det här, för jag kör testperiod nu i vår 2013, så hör av dig till mig. Jag har e-postadressen johan.falk@rudbeck.se, alltså johan.falk@rudbeck.se. Det är min e-postadress. Så kan jag ge dig ett konto här, så att du kan, om du vill, bara lägga till lite resurser och tycka att det här var en bra bank att använda för att dela med andra. Eller om du vill kunna sköta kursplaneringen och sånt, så får du ett sånt konto också. Det var det. Hoppas du har en trevlig kväll. Vi ses och hörs. Hej då!